De säger att Ofelia har drunknat. Folk snackar så mycket. Sist vi snackades vid så jobbade hon i kassan i snabbköpet. Innan hon hamnade på hispan. Det eka i korridorerna där hon skrev fram med en blomsterkrans i håret nynnandes på en egendomlig sång. Ja, hon tyckte ju inte det. Men de som eventuellt råkar lyssna. Efteråt hade någon sett samma blomsterkrans flyta förbi under järnvägsbron. Ja, de antog i alla fall att det var den. Och här sitter du och tjuvlyssnar. Och jag som trodde att du hade somnat in för gott med gosekudden under arslet och snuttefilten virad runt själen.